Why have you come back so quickly after? Because we are facing an existential emergency, which demands that those of us who can act do so. And we are not going to step back because the situation continues to get worse. And that, yeah, we will not step back. Och det är genom en ordras för brott, ohörsamhet mot ordningsbrott. Förstår ni vad jag har sagt till er? Jag förstår. Hörde du vad jag sa där? Och länka mig. Ja, perfekt. Tack så mycket. Nu väntar ni... Så kommer jag rapportera dig för ohörsamhet mot ordningsmakt. Du förstår det? Ja. Ja, jättebra. Nej, ja, men jag konstaterar. Du står just nu i den allmänna ordningen. Genom att befinna dig här och hindra trafiken. Tack, tack. Vi vill inte. Nej. Så tar jag fosingarna. Ja. Vill du lämna platsen själv? Nej. Så, kan jag ta tag i dig. Säljer den här då? Perfekt. Yeah.